Nu blir det pelarborr. Först ska jag förklara lite vad pelarborren är och vad den gör. Och sen hur man sätter på den. I nästa film så visar jag mer exakt hur du borrar och spänner fast ditt ämne. Och i sista delen hur man byter borrstål här. Jo, hur man sätter på maskinen. Eldosan, den här lampan måste lysa. Då kan man sätta på den. Men det är liksom, det här är en maskin och maskiner ska man vara väldigt försiktig med. Och för att kunna starta maskiner överhuvudtaget så måste man gå till den här dosan också. Och trycka in den här gröna knappen som sitter här. Och då kan man starta maskinen. Då startar man med det här vredet. Och det är så här säkerhetsdetalj. Ingen ska kunna sätta på den här av misstag. När du har borrat klart, då trycker man på den röda knappen här. För då går det inte att sätta på maskinen. Så här sitter ett reglage. Och då finns det två lägen att välja på. Nu står den på 0 här uppe. Då kan man välja 1, det är lite långsammare. Och 2 är lite snabbare. Då brukar vi köra 1:an när vi borrar i metall. Och 2:an när vi borrar i trä. Så kom ihåg, grön knapp måste vara intryckt. Annars går det inte att starta den. Är den intryckt, då går det. Bara du får vara i säkerhetszonen när du borrar. Inte någon kompis står där, ja men jag hjälper till. Nej, du står själv. Om du inte kommer ihåg hur man gör och behöver att någon visar dig, jag eller någon kamrat, då ska vi helst stå utanför. Vi ska inte hålla grejerna, vi ska inte vara med och peta. Vi ska inte sätta igång, utan bara du som borrar får sätta igång hela borren. All right? Bra. Thank you.